Jag kan fan tänka mig det. Okej. Okay. Jag ser ju inte ens elden för helvete. Vilken jävla dialekt du har också. Ja, okej. Okay. Tror du att du kan spela så där då? Linus. Ja, okej. Okay. Alltså Linus, du får fan lugna ner dig. Det är fan elakt att sitta och skratta åt han. Du är ju från Linköping, Linus. Ja, jag vet. Fan lugna ner dig. Jag känner mig själv. Mig gay, mordad. More dead. Alltså fy fan vad fult mitt interface är. Det är som ett stort jävla tjockt finger. Okej, okay, nu kör vi. Okej, okay. Fokus nu då. Jag ska försöka fokusera själv. Nu kör vi. 15 sätter vi på. Åh, fy fan. Så ja. Stadia 28 FPS. Herregud. Vi in before börjat. Hero. Ja, oh, okej, okay, nu kör vi. Three, alltså, det är sinnessjukt. Åh, fy fan. One. Förstör, jag är förstörd. Oh. Det är lugnt, grabbar. Five, fy fan, bra. Four, three, Laxi! Two, one. Beware. Oh, quake nu, grabbar. Och det är direkt på oss här också. Och jag ser Ellen. Range-gruppen är... det är lugnt, vi kan stå här. Ser det ut som. Two, nu kommer Wildwind och Shield five, Charge. Four, three, two, ja, det... Ja. Beware. Äntan vi gör. Är du ordna? Jag restar Jolle. Three, two, one. Okej, bra. Sluta kasta, interrupting shout. Var redo nu och snacka nu. Ja, in på ljus, det är lika bra att gå in. 1, 4, 3, 2, 1. Alla på stacken, flytta på er. 4, 3, 2, 1. Bra, alla lever. 5, 4, 3, 2. Sprid ut nu, alltså sprid ut nu. Beware. Lite grann. Nu kommer stora. Stå inte den. Five, den one-shotta fan. Försöka plocka upp oss med det sjukt jävla mycket healing just nu. Men... Har vi någonting till på en tabell eller har vi bara en? Nej, vi har ingen fart. Fortsätt. Akta shield shot. Akta nu. Beware. Är jag död? Ja, det ser jag det. Ja, du är död. Ja, du är död. Fyfan. 4, 3, 2, 1, 4, 1, 3 döda, vi fortsätter. Oj, shit, det här känns konstigt att kunna höra sig nu på denna. Få upp dem igen. 5, 4, 3, 2, 1, range på orange kämpa, för enkelhetens skull. Nu kommer en filmin roar, så stack upp. 1, 2, stack upp på ljus. 5, 4, 3, 2, 1. Ja, det var en jävligt hård där. Jag tror vi måste... Ja, skitsamma. Utan den där. Jag tror vi sprängde varandra där. Eller? 5, 4, 3, 2, 1. Jo, det är lite grann. Men nu kommer vi igenom det mesta. Jag märkte att där blev det lite jobbigt för där kom en Feebling Roar samtidigt som Polarize. Ja, det är den fasen. Var det där du pratade om? Ja. Okej. Okay. Men ta en wipe, sluta heala så ta en wipe. Vi kom ganska långt nu om inte tampar hela. Ja, det ser ju bättre ut. Ja. Det var precis, vi gör ju definitivt. Men angående den, ja, hur ska man göra där? Jag kommer inte ihåg vad de sa i videon. Var det någon, ja, det är liksom bara att försöka stacka och liksom försöka vara cool till den. Ja. För man kommer ta damage av pulverize där. Om man stackar upp. Alltså man har ju 20 yards att stacka inom. Och bara om man inte står närmare än 3 yards någon annan, ja, så är man lugn. Är det 20 yards för ja, en feebling roar? Yes. Ja, det var ett bra försök, grabbar. Ja, det var det fan. Det här var mitt fel. Hela mitt nätverk stängs ner. Ja, men då är det inte ditt fel riktigt.
Nej, men det är sjukt häftigt att det ser jag. Ja. Ja, det är fan synd. Jag skyller fan på tandprilla. Jag tar den smällen. Jag skyller på fish slice. Jag ska skylla någonting på mig. Sander, du heter möjligtvis inte Christian, va? Nej, det heter jag absolut inte. Har du varit med i Paradise Hotel då? Nej. Nej, det har jag inte varit. Vad gör du här då, om du inte har varit med i Paradise Hotel? Fan inte. Alltså, den nästa person som swapläser mig kommer aldrig mer få loot. Hårt. Tufflad. Det är nästan tuffa. Värt det. Det är så svårt att veta vem som gjorde det bara. Men du är ju snabbare än mig, så jag kommer... Vi flyttar på Marksen igen bara, en sekund. För att det var lite, jag tror det är lite svårt för mig eller jag att se, tror jag. Så vi flyttar på röd, till där orange var. Så flyttar vi... Nej, vi gör så här. Flyttar röd, där. Byter. Okej, så det där tankar vi bossen nu. Ja, och så står range där. Jag tror det blir bra. Vad tror vi om det? Jag tror det blir sköta bra. Kanske lite längre bak. Sätta den här. Jag tog upp den bara mycket för väggen. Alltså man ser skitdåligt med linus. Ja, precis. Vi skulle kunna, alltså man ska, det är ju, alternativet är att man tankar dem i mitten och så drar man ut Whirlwind mot dörren. Nej, fast det är skitjobbigt för Millie och dodge av eld. Ja, precis. Vi har två Linköpingsbord. Ja, det är ju gott om utrymme annars. Och, alltså mitt i cirkeln, då slipper man de två pelarna som är här. Ja. Det är men... de som jag stör mig på som fan, eller är den i alla fall. Men Mjölby är ju typ Linköping... skitsamma. Ska bara, vi kör en ready check här. Jag ska... Let's go. Ta fisten, grabbar. Japp. Yep. Oj grabbar, nu fan, du börjar närma sig nu. Ja, oh, kom igen. Börjar det nästan halvvägs. Ja, precis. Halvvägs. Nej, men tagga till bara. Vi håller fokus så kommer vi typ göra progress. Fan vad störande pelarna var. Vi flyttar... Fan, vänta, måste bara flytta ut orange dit igen. Här då. Måste fan ha mer rum. Jag flyttar grön lite grann också. Typ där. Jag flyttar ut röd lite grann. Vad tror vi om det där då? Nu känns det okej för mig med kameran va? Om jag står här borta vid grön, nå healers mig då. Ja, jag nå Vox. Jo, typ. Man kan ju ställa sig liksom innanför den där cirkeln så är det ju okej. Ja. Ja, ah, men det där, jag tror det där kan gå. Vi kör. Ja, jag skiter om han har fullbuff. Han är fan sämst healer här ändå, så vad fan spelar för roll? Pull time. Five, four, three, two, one. Beware. Wake jätten är det möjligt? Ja. Om man blir träffad av svärdet när det landar så dör man bara sånt. Gör man det? Mm. Då får man typ 8 stacks på sig direkt. 5, 4, 3, 2, 1. Jag har hoppat in i mitten så länge. Beware. Kommer shield charge, akta från den. 2, 1. Beware. Whirlwind. Krag är mitt in i elden. Tre stacks på typ 2 sekunder. Åh helvete, jag hade... Jag drog sig in i Whirlwind. Ja, jag resan. Ligger du långt? Där. Akta interrupting shout. Då är vi stackarna. In här grabbar. Bra, jättebra, jättebra. Det såg faktiskt jättebra ut. Okej, okay, range ut på orange igen. Vill du vara snö? Akta box. Där stod folk alldeles för nära varandra. Fortsätter, vi fortsätter. Tre döda, five, och vi fortsätter. Four, three, two, one. Beware. Meld igen. 5,
Kan vi foxa här? Har vi någon hunter? Beware. Jag har skutt i. Skicka den. Jag drar tillbaka en ljus också. Five, four, ja, nu är det Waterwind. Det kommer inte sugas in här nu så mycket. Det är så konstigt att inte bli insågen nu. Jag tror att det ska hända varje gång. Allt, det är varannan. Alltid. Nej. Han är sprängd. Vi tar en wiper. Vi har inga CR, så vi tar en wiper. Hur många CR har vi? Har vi två? Nej, vi har en från början. Sen så får man en 3 minuter in i fighten. Jag tror att det är så. Men det är bara att dö här. Spränga mina tips. Största problemet är, det kände jag att vi förlorade 3 personer på första pulverize. Ja. Alltså det är ju oftast inga problem med det där, alltså det är verkligen clean to fuck. Jag tog den där whirlwind så jävla dåligt, jag tänkte inte på att den hade så jävla long range. Ja, nej men, ja det var okej, det var också ett problem, men det ett större problem var att vi förlorade mot 3 personer mot på pulverize där. Har häxen paladin? Vad har du fire level? Är den holy palla? Ja. Är den gearad? Ja, jag tror det. Ja. Vet inte jag heter nu. Han har gått mythic, men... För jag skulle nog fart... Visst leder han där tryet? Ska jag kolla? Det fanns healing lite... imponerande. Han dog 21-20. Han hela är liksom 26 000 nu. Ja, det var lite oimponerande. Hur mycket damage gör det i första slaget på Pulverize? Men ska vi replacea? Jag tycker vi replacea resten. Kan du fixa det bara? Ja, skriv någonting till honom så att han inte bara blir kickad. En sekund. Kör. Dra upp en summoningstrån också. Det är bara att säga att en gildi ska vara med istället. Ja, precis. I'm so sure. Han är inte saved nu, va? Han är inte död åt dig. Jo, han är saved. Jo, den. jag skulle behöva en Jeeves eller någon repair. Kan springa ut med mount. Ja, absolut. Jag skriver det då. Fan kommer bli hatad. Men skriv bara så här. Sorry, a guildie came online. Alright buddy, you're not really doing what I thought you would. So we got a guildie to replace you, so skriv. Ja, du kan ju bara skriva att en guildie också kom. Du behöver inte säga att han är sämst, det är bara otrevligt. Det är bara sjukt otrevligt, det är fan BM. Fast det är snällt att säga det, då vet han. Ja men fan, dåligt. Vad jättebra skulle vi behålla det. Nu, Marcus här. Fy fan, hey. Marcus. Nu passar det liksom. Hur går det för er? 54. Ja, men han använde inte ens Lifebloom. Nej. Ser jag nu. Nej, nej, alltså, jag vet inte fan. Jag såg bara en svamp på backen också. Så jag vet inte fan. Ja, han har lagt kanske en mushroom som mest. För han har 84k healing med mushroom. Den är ju rätt bra. Jag kanske inte är jättebra på den här fighten. Ja, den är okej. Jag menar, jag la ner en mushroom i början typ. Ja. Och då fick jag 460k på den. Ja, eller hur. Men vi... Det finns ingen plats för dig, Marcus, tyvärr. Ja, okej. Ja. Det ska vara om... Fabulous sitter med typ en träbit i datorn, men... Det går ju bra hittills. Han sänkte sina inställningar. Ja, men nu är det ju klockrent. Fan vad mycket, hur fan kan du heala så där mycket förresten? Vem? Du, vadå 18k HPS? Det fanns sinnessjukt. Det är så att de har nerfat paladinerna nu, så nu måste jag använda min jävla healing seal. Det är sjukt OP dock. Ja, den suger kuk. Ja, men... Du är ganska nära på gång med... Ja, alltså, precis, du var healade nästan mer än vad... Det är ju Holy Prism gör ju AOE healing också, ska sägas. Ja, ja, men den använder jag som damage. Det blir ju damage när du... Ja, skit. Nej. Jag kastar den på mig själv. Ja, tranquility.
Ja. Mm. Vad är det som vi ska möta då? Är det... Han skulle logga på sin shaman. En holyballa eller vad det nu var. Tainar ni, kan du få in han i TS också, Slaria? Nu blir det tre. Den där Sukra, han hade uppenbarligen inte healat så länge. Nej. Det... Jag vet, han håller på med guild stuff, skriver han. Vad är det där minns? Ja, ja, men han är liksom... Han har ganska konstig healing, ser jag. Fy fan, nu sitter han och analyserar det här. Nu går vi igenom reprisen här. Jag kollar bara på vilka spells han la. Ja. Han har 0,8% life bloom. Ja. Den är ju rätt bra, man får ju så här free cast från den. Och så kostar den ingen mana eller. Så det är rätt soft. Det är en rätt soft spell. Ryu. Och han har inte lagt en enda wild growth. Det är inte lätt. Nej, det är också en rätt bra spel. Och fortfarande, hur han lyckas få 34% healing i Tranquility. Det är typ dubbelt av vad det bör vara. Oh. Healing. Ja, men sen är Jolings healing där, 24% healing tide. Så jävla OP. Sen Riptide och Healing Rain. Inte ens 30% Jolle. Hanna. Herregud. Man har ju andra spells. Holy Press, det måste vara rätt bra på den här fighten. Det är rätt mycket AOE healing. Det är de bra på, tror jag. Ingen aning. Jag vet att Invite Skarmin. Vad är min summonplaner då? Vi är på Twin Overalls. Nu summar vi in norsken. Visst, det var den här stubben, ja. Ja, det var han vi gjorde i HSS med igår. Det var så jävla kul i HSS. Så kul. Alltså, nu sitter, han kommer säkert tro på det där. Ja, men det är det som är så jävla bra med Circle Feeling. Man kan ju liksom sänker väl se det med andra spel och sånt. Ingen aning. Det är typ så. Anger management, liksom. Sänker se det på spels. Lägg ut en fest. Jag ska se om jag har någon. Jag har tre kvar. Lägg ut den. Ja, förresten Marcus. Mm? Vi satt inte några PB på servern så att det kom in randoms här. What? Hela jävla tiden så kommer in randoms. Ja. Jag var tvungen, det var därför vi behövde admin så vi kunde kicka dem. Det var sjukt konstigt. Det var ingen PV på servern. Jag förstår inte Teamspeak, så jag vet inte hur man sett ett PV heller. Kan vi fixa det här, Marcus? Jag ska kolla på det. Det känns ju... Försvarna, Misu, Skarmin och Senja. Alla bara kunde äta av feasten. Jävla tryck på den där lilla köttbiten på bordet där. Eller på hela bordet. Kan man också göra. Man behöver inte pricka på korven liksom. Fan sitter du och säger? Det är ju korv på bordet. Ja, vad fan sitter han och säger alltså? Det är mer än en, Linus. Ja, det är en helt massa korv. Nej, men vi pullar inte än. Vi sitter fortfarande och väntar. Ge en till ready check efter det här också. Jag vill se. Ja. Alltså, jag kan trada dig. Ja, du har redan sprungit iväg, okej. User joined your channel. Hej Sam. Hallå. Hallå. Hej, hallå. Vad fan gör du Vox? Om du pullar så kommer jag bli så jävla arg på dig. Sätter du? Ja. Sen är hjärnan på Soap Bubbles. Han tror att en människa har en oxfilé liksom. Den ligger i kylen. Han vet ju fan inte ett skit. Intressant. Eller är det andra ju. Man tänker exakt lika mycket. Exakt lika som jag. Alltså, Linus, shh. Vi känner Skarp. Nej, vänta. Skarp min Omega. Ja, då kör vi en pull här. Ni jävlar.
Kom igen nu, nu får vi in ett bra försök här. Det enda du ska göra är att stäcka på orange. Och lyssna på callouts. Jag glömde bort att ta taktik med dig, men... Five, four, three, two, one. Beware. Five, four, three, two, one. Five, beware. Four, jag tror att han är skitbra. Two, one. Beware. Ta inte grabbar. Jag tog en stack väl, den kommer ta två. Ah, jag kommer dö här. Jag är så jävla död. Five, four, three, two, one. Interrupting shout, akta. Five. Tackar vi innan mikrofon. In på. Four. One. Two. One. Akta, arcane volatility. Spräng five, inte varandra nu, kom igen. Bra. Four, three, shit. Jättebra där. Klockren. Pulverize, håll er utspridda. One. Beware. Bra. Nej, melee var ju lite fel. Ni måste ta, se till att ni står rätt där i mejlen. 5, 4, 3, 2, 1. Och så tillbaka. Ah, stå kvar med bossen. Stå kvar. Jag flyttar jättebra. 4, 3, 2, 1. Beware. Shield charge, akta shield charge. Ställ er på bra sätt nu. Jättebra. Fan, inga problem där längre bara. 5, 4, 3, 2, 1, 5, 1, 4, 3, 2, 1. Det är en vanlig Warwind, så... Interrupting shot. Interrupting shot. Du behöver kunna stacka också. Inte det direkt efter rörnen. Snart. Fatt långt. Stacka nu. 2, 1, 1, 2, 1. Inte för nära, inte för nära. 4, 3. Det där var, såg alltså bra ut. 1, 5, 4, 3, 2, 1. Aurora här bara för att komma ut ur den. Ja, den här var... Kändes så oturlig. Tillbaka på orange. 4, 3, 2, 1. Nu kommer en shield charge. 4, 3, 2, 1. Nu kommer den, kommer den. One. Och där igen. Beware. Akta eld där. Tränker den här. 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4, 3, 2, 1. Fokusera nu, grabbar. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Jag har 2 stacks. Det är box. Så Pavel sa 3 stacks. Hello. Vi dropp, kan du resa så Pavel? Tänd prilla. Beware. Bra. Rise now. Kast lite buffs, please. 5, 4, 3. Gå ut, ja. Det, nu kommer vi under, nu kommer vi där. Svårt. Vi stackar inte. Vi måste dra ut. Skita, vi tar det sen. Vi tar det sen. 2, 1. Beware. Charge nu. Den är powered, den är powered. Så, so, riktigt. 5, 4, 3, 2, 1. Sluta kasta, akta. Så, där kom den. Jag ska plocka upp snö om det går. Spara CR. Till efter Quake i alla fall. Efter Worldwind. Så ja. Inte mysigt. Precis. 5, 4, 5, 4, 2, 1.
Satan. Pain suppression. Shit. Jag kommer. Ja, jag kommer. Sönder nere. Vi tar en wipe här. Men det var ett jävligt bra försök. Det var jättebra. Nej, men det är alldeles för många där. Det är slöseri med tid. Den där Pulverize Whirlwind fuckade upp som fan. Ja, vad var det för spells? Det där var Pulverize och Whirlwind, va? För det som hände, och minst som jag blev inputtad av, jag tror att jag stod för nära någon, så jag blev puttad till in i Whirlwind och då dog jag. Jag höll också på att springa iväg och så kom Whirlwind, så fastnade jag, så blev jag puttad in i Whirlwind. Ja, precis. Ja, precis. För det, man blir inte puttad, första Pulverize, man blir ju puttad om man står för nära någon. Visst är det så? Ja, jag tror att det är så. Men ja, det var ett bra försök. 27 i alla fall. Ja. Det här har vi ju lätt som helst. Det är bara att fortsätta nu. Jag dog för att jag sitter i en burk. Nej, men jag dog. Jag lyckade dra en CD innan. Så jag dog av elden. Jag tyckte jag skulle kunna undvika den. Ja. Ja, men det är liksom, det är såna här grejer som vi tar liksom. Ja. Ja, men det blir rätt när det blir quake, att om någon tar 3 stacks så är det liksom, alla tar lika mycket damage, men om några tar extra mycket så är det helt omöjligt att hålla uppe dem. Om man tar 3 stacks, då är du död. Det gäller att man har någon personal där som man kan hjälpa healers lite grann. Det skulle vara nice om vi kunde ha en raid heal coolarna. Jag vet att det är jättesvårt liksom, men den fasen, speciellt där på slutet. Du menar där vi dog? Ja. Ja, men problem, ja. För det är där vi tar, det är riktigt mycket damage då, jag ser ju raiden ligger liksom. Jo, precis. Alltså. Det svajar, hela fighten svajar i healing. Det är liksom, den där sista grejen var ingenting vi kunde förutspå, därför så kom inte. Det där är ju short time burst liksom, och sköter inte folk sina mechanics, då dör man. Ja. Då får vi ingen tid att heala upp dem heller, så. Alltså, vad fan är det där för jävla quest? Alltså? Vad var mitt som inte sån där borta? Konstigt. Kan vi vänta 30 en minut bara. Mm. Vi fan vilket nice quest. Connection lost. Connected. User entered your channel. User entered your channel. User entered your channel. Your channel. Hey. Hey. Dinko. Hey. Hey. Hur går det? Ja då. Bästa try 27%. Ja, jag är på 27% redan. Ja, det var. Det är ju sån här grej, du vet, när det blir många spel samtidigt. Och det var då vi bara dog på nu. Det var, vi mötte en till sån. Ja. Men kom vi fram till någonting där? Att det gäller ju att där man håller, att man inte ser till att man träffar någon annan av Pulverize. När det är Pulverize plus Whirlwind. För då blir man då finns en risk att man blir inputtad. Och så är det här med eld. Jag vet inte om det kanske är svårare för mig. Jag tror att det är lite svårare för mig. Men försök att, vad heter det, att inte ta mer än 2 stacks i alla fall. Och 2 stacks, det är en personal. Nej, alltså om du tar 2 stacks, då ska du dö.
För grejen är att om du springer rakt genom elden tar du en stack. Mm. Om du springer rakt genom två eldar, då kommer, då, om jag ser att du springer genom två eldar i rad, då kommer jag inte hila dig. Så en eld, okej. Nu tar vi det. Nej. Ja, men... också, det som ska sägas också, det är inte svårt att inte bli träffad av elden. Ja, men... skit och slå på brossan och bara springa. Ja, men lugn. Ibland blir det att man tror att man ska kunna springa igenom en och så blir det fel, men... Så att jag vill bara påpeka det, att försöka att inte ta mer än två. Och om ni gör det, då måste ni verkligen se till att ni överlever det själva också. Att se till att ni har pots och att ni har personals för det. Ja, jag säger bara, tar man tre stacks, då går det inte att heala längre. Nej, det för det är jävligt tung healing då. Det är jävligt tung healing. Alla redo, jag kör en pull timer. Så fortsätter vi bara. Där kan vi klara, det är helt okej. Första spel som kommer till shield charge. 4 3 2 1 Beware. Bra. Jag glömde bort Aurora där. Gick det bra ändå? Ja. Ja, det gick bra. 4 3 Nu kommer interrupting shouts. 1 5 4 3 2 1 Stacka på ljus. 2 1 Spräng inte varandra. 5 4 3 2 Bra, jättebra. Range tillbaka. 4 3 Sprid ut lite grann för pulverize. 1 Beware. Okej, ut ur den stora. 5 4 3 2 1 Jag dumpar healing tide. 5 4 Stå kvar här med dem. Sprid inte ut om du, för han kan inte röra på sig ena. Beware. Discharge. Shield charge. Beware. Empowered. Tillbaka på röd. 5 4 Whirlwind, se till att dra innan. 3 2 5 2 1 4 Beware. 3 2 1 Interrupting shout till nästa. 5 4 3 2 1 Fylla ner, kan vi få upp honom? Jag måste bara vänta. Vart ligger du långt bort där? Ja, jag gjorde displacer beast in i hörnet och så blev jag helt intryckt av elden. 4 2 3 Fyter den. Stackar! Stackar. 5 4 3 2 Och så tillbaka. 5 4 3 2 Jag har fan dör. Karma eller någonting? Nej, jag hade ingenting. Okej. Vi har... 5 4 3 Vi tar en snabb reset. Vi ligger alldeles för långt bak. Så sluta heala, så gå in i shield charge eller någonting så vi bara dör. Beware. Det är mitt fel, förlåt. Ja, det är okej. Alla får ju en, eller hur?
Precis, om någon behöver reparera så mountar jag här ute. Ställ mig alldeles i trappan. Det går bara framåt, boys. Det är bra. Ja, ja, absolut. Tränger pizza. Det får fan ingen pizza. Du dör av eld. Nej, nu. Jag vet det. Joakim. Okej, ta en buff upp så kör vi. Jag har lite en snabbare gick bara, ser vi. Behöver du en flask, Skarmin? Okay. Alla är redo? Alla är redo. Full time här, kör vi. Full fokus, nu tar vi det här för fan. Fuck! 5, 4, 3, 2, 1. Five, four, three, two, one. Beware. Five, four, three, two, one. Like the whirlwind, but beware. Four. Shield charge. In the wagon. One. Back. Beware. Vill ni inte? Oj, shit. Vi förlorade en. Dra inte det sen. Vi håller den. Tills vi har en till. Fortsätt bara. Five. Four. Three. Act interrupting shout här. Two. One. Five. Four. Three. Five. En feelbling, stacka på ljus. 1, 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4, 3, 4, 2, 1. 12 rise, står lite utspridda. Beware. Bra, akta grejer på backen. Ut ur den där. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Getting tight. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Shield charge. Beware. Back. Whirlwind. 5, 4, 5, 3. 4, 2, 5, 3, 1, 2, beware. 1, 2, 1, 5, 4, var det bara jag som hyllade tanken där eller? Nej, man hade 4 stacks av eld. Ja, då tar vi bara en sniper. Ja, man måste försöka undvika elden också, som tank. Men det känns som att det inte varit problem hittills, så det kanske bara var en fuck up. Ja, det var en fuck up som fan då. Ja, nej men det är bara resetta snabbt så. Beware. Detta är egentligen den enkla whirlwinden också. Ja. De första kan vara skitstörd ibland om den drar en fast i en. Det är så ovanligt att bara en hunter. Du brukar ju ha miljoners. Jag vet fan vad tjej är idag. Han skulle, jag hörde att han skulle, att han var hos sina föräldrar. Ja, okej. Okay. Jag har fan koll, jag har fan bättre koll på honom än vad du har. Ja. Vad är det? Vi är skåningar, vi pratar inte med varandra.
kanske bara går ut och super, sen vet vi inte mer. Oj. Va, super? I scenen är Raida med sitt egna guild. Jag tror de är på Brackenspore. Du får en repair mount utanför dig? Ja, jag kan mounta. Nice. Varför kan inte jag få ert guldet som ni reparerar för? Det var mycket bättre. Buffa upp och så kör vi Raider check. Snabb reset här. Vi fanns snabbast i världen. Jag har inte ätit, jag ska. Jag har ätit. Det var Soap Bubbles att Ytromax. Sweet Fall Vox och J-Gaze. Har ni ätit? Yep. Bra, då kör vi. Ja, det var fan. Tagga till dig, grabbar. Kör ditt bästa nu, kom igen. Inga fuck-ups. Andas tungt nu, kom igen nu. Andas tungt nu. Det är fan skönt. Beware. Five, four, three, two, one. Beware. Acta shield charge. There. Three, two, one. Beware. Behöver du roar? Jag är så fucked. Okej, vi sitter på CR tills vidare. Ska sluta kasta här. 5, 4, 3, 2, 1. Jag vill se om Simba, det är andra gången. Bara nästa, efter. Fokusera istället. Stackar. Beware. På all right också så håller du lite utspridda. Mailen måste akta sig där. Utrör den stora. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Shield charge, akta ett. Fast ingen empowered också, empowered. Vi förlorade. Varför två där. Vad hände där, Tamprela och Soap Bubbles? Ingen aning. Ja, vi kör på, vi kör på. Jag kan resa, jag resa Tamprela. Jag tar måste bara ha mycket eld. Shit, jag kommer spränga några. Eller? Jaha, nu sa han något styr. Fakt mig. Okej, vi tar en wipe nu. Jag hade den sjukaste hitboxen på den här chargen. Ja. Alltså jag var inte ens nära honom. Jag stod bakom pelaren. Ja, nej men... vad heter det? Vad dog du av, Simba? Nu när vi wipar kan vi ta det. Jag fick en ruggig DLC så i början. Ja, okej. Ja, det är ju ingenting med åt saken. Även om ni healar fortfarande. Sluta healar. 4, 3, 2. Vad fan, det är någonting som händer nu alltså. Ja. Så bossarna bara står helt still alltså. Laggar du? Ja, det verkar som det.
Ja, du är kvar i TS. Ja, jo, så alltså, jag har en polare i Skype, han har mig också. Alltså. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Fan, konstigt det va? Han har varit static de andra gångerna. Ja. När han har kastat warning så har jag kunnat heroic-leapa ur den för att spara healersen. Jag tror att... Jag vet faktiskt inte. Denna gången följde han efter. Sjukt konstigt. Jag nämnde helt på morfå, han håller på med det. Ja men alltså för när jag tankar på normal och heroic, då följer han ju alltid efter i whirlwind. Ja, här nu förra så hoppade jag ut, stod jag på gränsen ja. Av den, så tog jag ingen damage alls. Det kan, var det i empowered eller? Ja, och på förra tryet innan detta nu så gick det på den vanliga. Ja. Denna gången var det tvärtom. Jag vet inte, den där jag lade märke till på, det var ju att Warrior bara satt i den i, när man kollade på videon. Ja, det verkar som det är det enda säkra sättet ja. I sådana fall. Jag bara tänkte, om det funkar så hade det varit fullt bra. Så att jag själv gör tillräckligt med DPS för att det ska vara värt att jag ska stanna i annars. Nej. Simba. Ja, jag vet inte om han DC från... Jag kan någon annan lägga ut en fisk. Nej, jag håller på. När jag försöker logga in på bok så står det bara connect. Ja, men då vi tar och replacear det idag då, medan du verkar ha lite problem. Ja. Marcus, är du här? Ja. Ja, då får du ja men precis, vi kan ta en rök break liksom. Ja, ta en halvtid. Vi tar en break här. DBM break. Det är 5 minuter. Det låter rätt lagom. Kan vi bara dra upp en samlingsstund? Ja, ska du bara kunna dra upp en samlingsstund alltså det. Sen kan du nice, gå för du också. Nu är det du och då får du gå DPS miss om det är okej. Okay. Respect. Om inte du har en DPS spec Fabulous. Spelar ingen roll för mig. Ja, vi testar väl arms först och främst. Ja, gör det. Vad kör du så upp av? Vad ska du göra arms här eller? Arms. Om inget annat får jag säga. Jag kunde simcrafta fram bättre DPS som glad. Men ja. Jag har inte rätt en chant på vapnet. Det är... Nej, då är det lika bra att köra. Kör arms. Glad är fan sämst att spela. Var inte det? What up team? En sak bara. Channel switched. User was moved to your channel. User was moved to your hörni, channel. Ni tre. Yes. Ni två. Skarmin hila jävligt lite det här tryet också. Och Simon är här. Vi har både Krille och Simon. Mm. Ja. Men alltså JG tycker inte jag hila dåligt än, men... Men kan vi inte sätta JG som en DPS? Shadow, det har fan rätt. Men vem kickar vi då? Skarmin. Ja, men det är bara en om vi ska ta in Simon och Krille. Ska ringa Krille? Han var ju här, han är fan... Jag tror han gick på toa eller något. Ja, men han kan få gå på toa, det är okej. Men, ja, hur ska vi göra då? För, alltså, JG tycker jag inte, han har inte förtjänat. Han har inte gjort fel heller, så jag tänker inte kicka han i raiden. Men Skarmen känner att han gör inte jättebra ifrån sig. Han underperformer som fan. Och sen har vi... Alltså ni har ju en pugg, eller hur? Ja, det är sant. Men han gör bra DPS. Han gör nog bättre DPS än vad... hur ska vi göra? Vad tycker ni? Okej, okay, så här säger jag. Du replacear någon som är kass, så är det bara. Nej, jag pratade med Krille, han kommer. Ville Simon komma? Jag vet inte. Han frågade mig, går det bra? För, vad heter det? Om vi kollar DPSen då. Ja, det är svårt att säga. För vi tog ju bort den sämsta DPSen. Ja, Simon vill komma och Krille. Okej, okay, men okej, okay, hur gör vi det? Så om ni vill höra mig så... Vänta, Simon sa om en liten stund, jag vet inte vad han sa. Så vi tar in Krille först i så fall. Ja, men det är så jobbigt då. Det är så jävla jobbigt då. Jag förstår.
och ta bort den för att vi får två diskpresser då. Men han kan se, Krille kanske kan gå holy. För JG har ingen holy spec, vad det jag tänker. Mm. Ja, men jag får säga så här. Jag skriver, jag kan ta Skarmin då, Lignes. Jag tar ju random killen. Ja, precis. Vad fan ska man säga då? Funkar liksom inte. Det... Ja, vad menar du? Han är hela helt fel, det är helt otroligt. Det är... Jag har aldrig sett något likadant. Så att, kickar honom. Har en Krille. Jag gärna vill ha palla Simon också, alltså. Simon har man klart 2 minuter. Jag tror fan det blir svårt alltså att få in honom. Mm. Och då är den där, kör man en bra DPS eller? Ja, han är helt okej faktiskt. Han gör alltså han vann han ju liksom. Ja, men det var sista för att right. Alltså sist, alltså, men han har legat i toppen. Det ska vara om vi replacear någon av de nya. Men JG kommer ju inte DPS högre. Ja, jag sa till han, han skrev MP så. Och så, jag vet inte om han är online. Om man kan faktiskt göra det. Vad heter det? Men jag vet inte riktigt, hur ska vi göra med Dinka? Alltså Dinka, han kommer nog kunna heala rätt bra. Ska vi be JG gå DPS? Ja, jag tror det. Okej, okay, men vem kickar vi då? Acitromax då? Åh, fy fan vad tungt det känns. Det känns astungt alltså. Ett är inte, ja då får Marcus ta den då. Men... Gör han dålig DPS eller? Alltså han har ju förlorat alla tries. Jag är 19k DPS, för fan, det funkar. Oj, det funkar verkligen. Nej, alltså man behöver 26. Men grejen är att, ja, vi kommer att replacea med en annan Shadowpress som är dålig, men ja. Ja, men jag är ju där för att få in en bra en healer. En bra healer, det är sant. Okej, okay, men vem tar den då? Jag kan ta den, det är väl ingen problem. Okej, okay. Säg bara att, alltså, det jag tycker du borde säga är att han borde... Eller vad, jag vet inte, vad fan ska man säga? Alltså det känns så jävla BM allting man kan säga. Ja. Men alltså han gör ju inte tillräckligt det bästa som du säger. Nej, det bara... alltså det är ju det. Man får bara ta. Han är väl av damage med inte själv liksom. Hans Warlock-pool är där mot han. Simon är redo nu så han. Ja, kan du gå och slänga en invite på honom? Jag tror inte jag promotar den Marcus, men. Nej, jag har ingen. Men annars har det fart. Det där tryet vi hade, alltså det har faktiskt gått rätt bra, om vi säger så. Det har varit, då vi har dött, då har typ någon dött. Det är typ bara en sak som fuckat upp. Det har liksom inte varit 10 har fuckat upp, och det är rätt skönt. Mm. Men, pratar du med honom? Ja. Ja, bra. Jag ska bara invita Simon igen. Okej, ska vi hoppa ner där igen bara? Jag vill bara ta det där med er. Jag passar till TS fortfarande med, vet du det? Ja, fan, alltså jag har inte ändrat... Ja, alltså för mig, det var inget PV för mig, men... Det var därför det kom in. Men in i kanalen är det hejsa, men jag kan bara dra in den där. Ska vi gå ner, eller? Vi kickar nu. Ja, nu Krille här också. Ja, Krille här också. Vänta, han har inte svarat. Jag upgradade TS'en förut, så vi är 30 plats nu. Shit! Får fan swisha över lite pengar till Marcus, låter det som. Provide oss med. Det är väl mycket kostar det. Vi skulle kunna dela på det vi tre, liksom. Det kan inte vara så många kronor, känner jag. Summoning stone, please. Det är lugnt. Ja, pratar du med han? Ja, förstod han. Så jävla jobbig situation. Jag får prata med han. Jag ska berätta för han hur han ska spela Shadowpressen. Det känns ju sjukt efterblivet. Ska jag skriva till JG eller? Ja. Okej, okay, men jag går ner där. Channel switch. User joined your channel. Ja, team. Är det här JG? Your channel. Jag tror han inte är här. Jag tror inte heller det. Meigay eller Jägay? Jägay. Svårt att läsa här. Shadowprästen liksom. Eller den här diskprästen. Som jag vill gå, alltså, ska gå shadow. Jag vill att han ska gå shadow. Lord.
Han är ju sämst än Shadow. Ja, men... ja, det är fan inte lätt alltså. Han får lära sig. Fick den fram eller, Krille? Ja. Ja. Han har ju en hundtard. Ja. Alltid fall, så du får komma på en hunter om du vill. Men... om den ger mer DPS. Ett... ja, jag vet. Det var Gayflake, va? Ja. Men hans E-level är inte så hög. Kan han... Är han en AFK, eller? Ska vi ta några tries om han som shadowpress och ser vi hur jävla dåligt Gay. Vad gay, tror du att du gör för DPS med hunten eller shadow? Jag tror inte han är här, alltså. Jo, han sitter ju. Ja, du är ju här. Som shadow. Ja, men du får gå shadow nu i alla fall. Det får gå som det går. Ja, det som jag förstår det, shadowpress är ju... det verkar ju rätt enkelt. Det är bara spamma mindspike och mindblast på cooldown. Och när du lägger upp... När du har så här dubbla devouring plagues, då lägger du upp dotsen. Och så drar vampiric... så drar devouring plague, insanity och så den andra. Jag vill inte höra shadowpress rotation. Jag tänkte bara gå igenom det. By the way, har vi ändrat någon taktik sen i onsdags? Nej. Ja, jo, lite. Okay. Vi står ju på ett nipple här nu istället. Vi har flyttat allting lite. Ja, men det är ju... Kan någon lägga upp en feast? Jag har inga kvar. Eller kan någon förmåna mig? Jag åker och hämtar nya feast bara. Du bara tar upp en samman på sannan. Ja, Jolla har ju 1 miljon feast. Okej, okay. Liksom, då är det inga problem. Lugn. User disconnected from your channel. Har vi guildbanken här förresten? Ja. Jag ska se om jag ser det på min. Nej, det har jag inte. Jag lägger upp min. Inte jättemånga. 21. Resupply. Om det är någon som behöver kan jag ta ut det nu också förresten. Vi har fortfarande rätt många stacks utav healing tonic så att det bara ser till. Ja, ah, ska vi köra healing tonic också? Ja, healing tonic helst. Mycket bättre. Då behöver jag det. Ja, kan... ja, jag också. G-banken. Jag hittar den. Men den kör inte med... Det enda den kör med är alltså en hellstone. Den kör bara med hellstone. Du kan dra en hellpot och en mana pot. Okej, soft. Okej, vi kör en ready check. Se om alla är här igen. Nu jävla grabbar. Shit, flaska upp igen ser du som. Flaska upp och ät maten. Grabbar! Ja? Nej, jag tar Femus. Ska ni byta? Nej, men ska ni verkligen byta? Det låter... eller? Men vi har en ny tank nu. Ja, men... okej. Okay. Vi har en Ginny med, vad fan. Marcus, har ni pratat om det här, eller? Jo, men det spelar ingen roll. Okej. Okay. Om man vill, så... okej. Okay. Fan, vad liv han hade för det här. Då sitter alltså Fabulous på Femus och det är alltså Whirlwind, så se till att du hanterar det rätt. Ja, jag ska testa lite. Ja, gör rätt bara. Det är det viktigaste. Jag glömde bort att vi bytte ut Whirlwind-tanken. Fan vad jobbigt. En till ready check, pass, så ser att alla är buffad. Sessa! Okej, då kör vi! 10! 9! Hård, DPS är hårt nu, alltså tryck så jävla hårt på knapparna nu alltså. En död DPS, ingen DPS. Andas dumt också! Och pulla inte innan timern som vi gjorde där, det var dåligt. Folk missar på repot. Beware. Five, four, three, two, one. Beware. Get charge. Shield charge rätt in i väggen. Nästa är Whirlwind. Beware. Jag håller. Jag vet inte, trösta dig sen. Jag roarar. Satan, okej, sådär. Var det där för nära? Lite nära, men det var okej, känner jag. Translation, vad drog du av? Interrupting shot. Akta interrupting shot här. Bra. En feebling, stacka in på bossen här. Akta arcane volatility. Hyfsat där, jag tror att folk spängde varandra där. Du måste ta ett försiktigt där.
Pulverize och stacka inte upp. Håll er utspridda. Håll er utspridda. Nu kan du stacka igen. Mm, det ser bra ut. Aktar den där. Den här one-shotar. 4, 3, 2, 1. Beware. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Akta. Hey George, den power också. Bang också. Jag kommer dö. Bang. Ni upp. Jag trackar. Jag resa, vi måste ha sweep för det här resan. 5, 4, 3, 5, 2, 1, 4, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3,
5, 4, 3, 2. That was okay. That was ganska okay. 5, 4, 3, 2, 1. Akta polarize. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Det är inte bra. Akta eld här. Du kan range stacka igen. Lättare healing. Five, nästa spel är interrupting shout. Three, two, så där kommer den. Akta. Spellcasters. 4, 3, 2, 1, 5, 4, 3. Whirlwind. 1. Beware. Vi har ingen rest till Jolene. Efterquake. 5. Det är en minut kvar på den. 3. Okej, okay, sprid ut lite grann. Det är polarize. Beware. Utan den stora. Utan den stora. 4. 3. En feebling, stacka på den ljusa. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. The shield charge. Shield charge. Beware. Ta 10 sekunder på CR. Jag är beredd. Behöver vi healar eller DPS? Interrupting. Kommer vara jobbigt sen. Ja, fuck it då. Mm. Då drar vi upp Jolle då. Då har vi bestämt det. Kan du göra det, Tamprilla? När den är redo. Nu är den redo. Akta eld. Eld fort. 5, 4, 3. Försöka komma ikapp i healingen. Om det går. Det är ju där. Kommer pulver all wind. Fan, flyttar han sig inte för då? Kom hit! Jag rådar. Akta, akta stenarna! Fuck! Shit, ja den där... Rädda ut riktigt hårt nu, spetsar ut nu bort. Jag var hyfsat ändå, bra. Det var ju bra där. Vi förlorade dock det. Link arranged! Shield charge! Beware! Det är en partner som har flyttit. Blir inte träffad. En fribling nu, stacka, nu måste vi stacka. Vi måste... Sprider ut den här. Det där var jättebra. Men nu gubbar, fokusera. Interrupting shout, nästa spel. Spräng inte varandra. Beware. Kommer ni pulverize nu igen? Sprid ut. Jävlar. Jag kan ta två stacks. 5, 4, 3, 2, 1.
Beware. 5, 4, 3, 2, 1. Vi måste ha healing nu, jag har ett sak. Shield charge. Oh. Ah, jag fick en shield charge i arslet. 5, 4, 3, 2, 1. Okej. En feebling stack upp här. 2, 5, 1, 4, 5, 3, 4, 2, 3, 1, 2, 1. Encrypting. Det är bra grabbar. Det är lite mer defense så kommer vi ta det. Vi kommer träffa Berserk nu, men det var ett bra försök. Det var ett bra försök. Aj, aj, aj. Och det gör ont. PS, tack. Och faktiskt, vänta, låt mig bara ge. Ja, det var mitt fel alltså. Vad heter det? Fel boss alltså. Ja, nej men det var synd, men Det är sånt som händer. Kan de som dog tidigt bara skriva det så jag kan hålla koll så att jag kan få en rättvis bedömning på DPS-mästaren. Transnation dog tidigt. Ja, det. Misu dog tidigt. Var det någon mer som dog tidigt? Sweet foil. Han fick komma upp igen. Ja, jag går upp direkt. Ja, 25. Men jag Skutt gjorde bra DPS. Mm. Vissa ligger lite lågt. Jag tycker att ni borde kunna pusha er DPS lite hårdare. Man måste snitta på att alla DPS ligger runt 26. Vi har ju ett par stycken som ligger över det, så att alla måste ju inte vara där, men man måste göra mer än 22 i alla fall. Men annars var det ett väldigt bra försök. Om ingen DPS stör så borde det se mycket bättre ut. Om vi inte tappar någon DPS tidigt. Det borde gå bra det här. Ja, healing är i alla fall inga problem, så det är bra i alla fall. Det är bra. Hur pass litet problem är det? Skulle man kunna ta sig till DPS liksom? När vi tog hade vi 80 kommande. Vi skulle kunna... Vi fortsätter, och så om en rage blir problem... Jag tror att det kommer bli jättejobbigt om vi går... Fyra healers? Nej, fyra healers skulle vi kunna gå. Det skulle vi göra. Vad tror du då, Tamprela? Du som har varit med hela tiden nu. Ja, så... Ja... Det blir problem med output i vissa delar. Ja, alltså det är lite spike damage. Men vad fan, om alla DPS bara överlever så har vi det. Men vi fortsätter som där. Vi byter inte någonting än. Vi kör en ready check igen. Eller vad fan håller Raidlinen på med nu alltså? 2 minuter kvar på önskan. Okej, alla är redo? Kör min pull-time igen. Där har vi fan. Grabbar. Någon missade sin Halo grovt där alltså. Det kan vara ett JG. Ja, jag tror fan det är med. 5, 4, mycket three, möjligt. 2, 1. Beware. Five, four, three, two, one. Beware. Five, four, three, two, one. Beware. Yeah, roll out. Okay, range stack up again. Nesta interrupting shout. Five, four, three, two. Multidots for the win, guys. Five, fokus nu, grabbar. Kom igen. Three, five, one, four, three, two,
Stacka, shit, stacka. Upp, jag glömde bort att säga det. 4, 3, 2, 1. Bra, pulverize. Sprid ut. 4, 3, 2, 1. Beware. Ut ur den där. Roar. 5, 4, 3, 2, 1. Nu kommer det eld. Försök stacka bossen vid varandra. Kom hit med den mörka. Ja, ah, precis. Marcus måste gå till den. Det är en shield shot. En power shot. Nu kommer Wallwind, så dra innan i mitten, bra, bra, bra. Nu kommer Interrupting Shout, det är nästa spel. Kommer in nu. Stacka på den. För att kolla är inte allt för nära varandra. Spräng inte varandra nu med pulverize. Fan. Jag resar Misu. Vi behöver DPS. Shield shot. 4, 3, 2, 1. Snabba hus bara. Buffa om. Kan vi få Fox? 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Vi har en död tank. Vi måste ta en reset här. Nå vi då. 5, 4, 3, 2. Get the whirlwind. Jävla whirlwind. Vad hände där? Vilka förlorade vi? Det var Miser vi förlorade där. Jag blev träffad av shield charge. Typ jag hade en huvud. Ja men det var inte. Det var Morda dog innan det. Och Misu. Jag skulle chargea tillbaka och så smälldes jag. Ah. Så det var dumt som fan var. Mordar, vad drog du av då? Var det också Arcane? Ja. Ah. Okej. Okay. Men det är bara, ni har inte gjort någon, jag känner att ni har inte, det är inte ni som har gjort mycket misstag hittills, så att det är bara att fortsätta. Det ser ut som en diskfight där också, så jävla vidrigt skrille. Varför då? Därför att du leder så jävla stort. Alla fighter är mina fighter. Ja. Du visste den, eller sån där. Jag är mer skadad på min hunter alltså. Alltså. Jag är inte van vid shadow. Men alltså, jag säger så här att du gör ju absolut inte så mycket DPS nu som du känner att du gör mer på hunter. Vad är den för high level? Är det high level problem? Det ligger på 655 tror jag. Ja, men det, ja, om du kan spela hunter så borde du göra mer DPS än 18 i alla fall. Jag måste tänka vad jag gör så mycket nu. Det är till ovant på. Ja, men då tycker jag att du reloggar din hunter om du kan komma in på den. Kan vi få upp en till summering stone bara så att det går fort. Kan du och sen feast. Tänk om våra ordinära hunters hade varit här, eller hur? Läs igen. Ashai. Men schamanen är bra ifrån oss. Schamanen har ingen skor på sig. Så han är inne på vantan. Heter det? Ja, oh shit, this is scared. Don't say scared. jag trodde du... Ja, han har inga boots. Vadå, har han inga skor på sig? Ja, nu hörni. Ja, han visste. Face kickers. Jaha, det var för att han skulle äta, okej. Ja, just det. När de var fel.
Vad ni än gör, kolla inte på JG's trinket. Nu måste ju kolla det. Ja precis, alltså nu måste man ju kolla varför det. Alltså, oh, herregud. Oj, 6.30, 6.05, ja. Det är ju rätt sjuk varje. Alltså om man bortser från det så har du ju en så helt okej. Ja, ge han två trinket, sen så är han ju good to go. Ja men helt seriöst, alltså det är ju bara trinket. Varför mainar du inte din hunter för? Äh, skicka man. Du sa ju att han inte fick. Ja, jag har ingen aning vad jag säger ibland. Box. ni hade ju 20 hunters då. Jo, men bara inte på söndagar. Idag har vi ingen. Men Dennis kommer ju försvinna nu, så att... Då har vi två, då har vi Licia och... Ja, men Skutte är replacement för Dennis, så Skutte är bra ifrån. Så vi har ju tre hunters. Vänta, hade du flasks? Ja, jag hade, det är lugnt. Okej, då kör vi. Är det bara jag som inte får pulltimer? Är det någon annan som har problem med det? Det var bara lite extra långt. Hittar du ingen kortare pulltimer? Ja, men jag tänkte bara så att... Nej, så den kommer inte alls. Soapbubbles hade också det problemet. Han reloggade. Ja, beare då. Beware. Five, four, three, two, one. Beware. Oh, jävlar, jag är jättemycket. Vem är det som har mycket? Fabulous. PS. Låt, vi förlorar. Bra. Jävligt bra. Three, two, one. Vad tänker du? Interrupting shot. Sluta kasta. 5, 4, 3, 2, 1. Roret, stacka. 2, 1. Spräng inte varandra. 5, 4, 3, 2, 1. Bra. Sprid ut igen. Sprid ut för polarize. 4, 3, 2, 1. Beware. Fortfarande någon som står för nära. Shit. Gå ut ur den där. Nu kommer eld igen. 5, 4, 3, 2, 1. Försöka hålla den här. Shield charge. Den är powered. Beware. Jag tog väl. Det kändes som att massa blev träffade där. Japp. Hur många CRs har vi? Vi har en. Jag resar soap bubbles. Nej, vi förlorade morda där också. Vi resatt där. Snabba, spring in eld. Vadå, vi har ju bara en död. Ja, men morda är död. Oh, stacken, det blir mycket smäll. Ja, men vi dör där. Vi hade förlorat en DPS, en healer och mordad var i Spirit of Redemption. Då resettar vi. Det var mycket eld där. Jag blev träffad av vapnet. Det var många som blev träffade av charge, tror jag. Nej, jag vet inte, var det någon som blev träffad av charge? Ja, charge drog man ju av den konstiga anledningen. Det såg ut som tre personer typ blev träffade av charge. Ja, det är dåligt. Men elden är fan värre. Alltså, ja, varför står vi inne i hörnet? Alltså där vi står. För det blir så extremt begränsat utrymme att röra sig. Ja, nej men alltså vi... Jag vet inte, det känns som att det går bra till hittills med elden. Nej, det är bara dansa förbi den, det är lugnt. Ja, alltså... Lite tango bara, lite tango move, sen är det done. För visst har det gått bra med elden hittills? Alltså, vi står ju i hörnet för att elden bara kan komma från ett håll. Om man står bakom... Det är ju lättare att dansa runt. Om man står bakom ett svärd så, vad heter det... Behöver man bara dodgea elden från ett svärd. Så det är alltså, det är inte jättesvårt att dodgea. Alltså, det är liksom, det handlar om typ två eldar man ska springa förbi, typ. Ja, nej, det handlar om att den tanken som är i mitten går utanför range hela tiden. Ja, vi hade det problemet. Men jag tror det... Ja, men det är lugnt, för jag kan... Han har inte dött av det än. Nej, vi hade det problemet innan ni kom. Det löste vi med tantbrilla. Tror jag. Och ta ni mycket stacks eller någonting, kolla ut det bara så kan jag lägga pain suppression som vi gjorde nu. Alltså, ja, precis. Istället för att skrika ut namn bara så kan jag ju göra det. Ja, precis. Alltså det är just namn som är viktigt. Säg inte jag. Det är svårt. Från sammanhanget på Transnation. Ja,
Alltså jag fick vapnet i huvudet så jag typ insta dog. Ja, ja men det har vi också gått igenom. Vapnet one-shotar, som sagt. Just det, jag fann inte om att använda runes. Det är fan sant. DPS-sökning. Jag vill bara säga något som alla blir jätteglada över antagligen. Jag har inte kunnat använda mina tonics. Och vet ni varför? För det är Brawler tonic som ligger i guildbanken. Bra. Bra. Jag glöm inte att ni har sådana health tonics också. Nej, precis. Vi kan ju köra en gång, alltså att alla drar på samma ställe för att komma i kapp med healing. Alltså, vi skulle ju kunna underlätta. Ja, jag vet inte. Alltså, jag brukar använda den där, jag brukar spara den till då jag fuckar upp själv och måste. Jo, men det kan ju vara bra att använda den bara för att underlätta healing. I och för sig ja. Är det inte något problem, men... Det kan vara sådana bra AOE-faser till exempel. Så vet man att man inte behöver heala lika mycket. Ja, ja men nej, det... Jag vet inte. Inte ett problem just nu, men nej, jag skulle kunna göra. Kan du sätta Mad Ginger och alltså tanks på rätt ställe? Ja, raid? Absolut, absolut. Mad Ginger bytte ut. Nej, nu gjorde jag fel. Så där. Tack. May gay? Gay May? May gay. Ja, May gay. Du är redo, då kör vi. Det var bara det vi väntar på. Han är lite smått efterbliven. Ja. Nej men följ fokus grabbar, det här kan vi fatta. Lite smått, ja eller det är vi alla. You'll fit right in. Five, four, three, two, one. Beware. Oh, vad gör du? Ja, jag kommer fan där. Ja, men va? Kom igen där. Inte första elden. Jag vet inte, jag fick den i ansiktet. 5, 4, 3, 2, 1. Shield charge. 1. Beware. 4, 3, 2, 1. Beware. Interrupting shout till nästa. 5, 4, 3, 2, 1. Kastar den då. 5, 4, 3, 2, 1. Fin feeling. 5, 4, 3, 2, 1. Nice. Sprid ut igen. 5, 4, 5, 3, 4, 2, 3, 1, 2, 1. Beware. Five, range kan stacka upp igen. 2, 1. Beware. Eld. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. OP charge. Beware. Så Fabulous behöver jättemycket. 5, 4, 3, 2, 1. Han splittade oss och så var det jävla där. Vad hände där? Gissa vad som hände, han var utanför range igen. Okej, okay, men... ja, vi fick upp han bra. Two, nu spelar vi. Ja, vi wipar. Vi wipar. Men det känns som att det har inte varit problem... Det var de senaste... Blev du träffad av shield charge? Ja, och då var jag bortkastad jättelångt. Ja, ja. Då var det det. Därför det har inte varit problem hittills, så att jag blir lite irriterad om det blir det. Ja, så är det med eld. Jag hade mina hots uppe på Fabulous,
Så jag men det var shield charger som gjorde det, det var. Okay. Alltså absolut. Den här OP-grejen, det är att det kommer massa charger, eller vad fan händer? Alla fyra håll, ja. 90 grader charger. Okay. Ja, alltså grejen är den att så här, det fungerar så här att om du dodgar en, så dodgar du alla. Så ja, är det. Jag har inte börjat flytta med två gånger i alla fall, inte en enda gång. Nej men alltså, typ bara står du lite till höger om en, precis, ja, alltså, då precis. Kan du inte bli träffad andra. Det är bara, precis. Du kan inte stå för mycket som en, för snett liksom. Nej precis. Fast du kan bli träffad två om du är mage och blinkar in i den andra också. Den hade jag velat säga. Är det någon som behöver reparera innan vi går in? Jag kan droppa ändå. Kan de lägga upp en fest? Channel ready to check. Vi saknar krit. Ordinate trans, good ink. Ja, precis. Vox, är det matbuff eller? Vänta, jag försöker att fixa matbuffen. Okej. Okay. Jag har för mycket krit. Ja. Ah. Var det en flask, eller? Är du klar? Box? Ja. Är du klar? Jag accepterar. Okej, okay, då kör vi. 10. Okej, okay, följ fokus nu grabbar. Akta er för elden och akta er för shield charge. Five, så har vi där. Ett bra try nu. 3, 2, 1. Satan. Five, four, three, two, one. Beware. Psh, vad för fan. Det är alltid så här alltså. Soap bubbles kommer nog där. Landa svärde på er igen. Rakt i ansiktet. Men det hamnar väl alltid på samma ställe? Nej, det gör det inte. Nej, det gör det inte. Five, four, three, two, one. Shield charge. Beware. Five, four, three, 2, 1. Beware. Ja då. Oh shit, där dog vi. Där dog. Jag resar shamanen. 5, 4, 3, 2, 1. Interrupting shot. 5, 4, 3, 2, 1. Stärka, stärka. 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Ut den stora. 5, 4, 3, 2. Vad sa du? 1. Ja, fan, han är död. Han är död. Det är inget. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Shield charge, det är en bra shield charge. Beware. Nej, okej. Okay. Han flyttade helt på. Nu wipar vi det. Ja, wipe. Alltså kom igen nu, nu känns det som att vi förlorar fokus. 5, 4, 3, 2, 1. Ja, men vi drar in dem längre mot väggen bara så att inte... Alltså är det det som är... Som man sa.
tankas de annorlunda nu när än när vi... Jag tror inte, men... För det var ju... Ja. Men ju, alltså, vad var det folk dog av där i början? Ja, men alltså, det var ingen som dog i början. Ja, men vi tappade ju Soap och... Nej, Soap alls dog inte. Det var... Nej, Misu också. Misu och shamanen. Men han sa att han fuckade upp. Det, jag vet inte vad det var, men det lär ju vara en. Jag stod och panikhealade två personer som fick eld på sig direkt. Det gjorde vi alla. Det är bara sådana där grejer som inte kan hända liksom. Nej, alltså, vi kommer inte klara det om det blir så. Nej, precis. För vi får inte förlora DPS där, men shamaner har ju inte gjort fel hittills. Misu, du får vara lite försiktig. Jag vet inte riktigt vad det var nu. Jag får skör på mig. Ja. Alltså, Xenia, han är ju från bra tips. Ja, han... Nej, det är han inte. Han. Så att han är vår stabilaste, fast han är vår random. Han har gjort fel en gång. Nej, men jag vet inte, det känns som att det är mycket fuck-ups nu. Det gillar jag inte riktigt. Jag är inte helt säker på vad Morda dog heller. Jag kan kolla. Kan någon hunter bara lägga Fox direkt när elden börjar komma mot oss? Så när folk börjar dodgea så är det bara lägga en Fox. Det hjälper healers som fan. Ja, vi har bara en hunter, men han kan göra det. Två. Nej, vi har två hunters. Ja, vi har fan två nu. Shit. Jag drar på första. Fokus nu, inget fails. Nej. Onödiga fails. Vi kör ready check här. Ska bara vänta på soap bubbles. Fick du buffmat i Soap Bubbles? Ja. Kör vi. Men jag saknar lite buffs. Ja, buffam. Får Reed Flask också. Då kör vi. Five, four, three, two, one. Jag borde ha lite tid där, förlåt. Jag tillbaka bossarna lite. 4, 3, 2, 1. Fox uppe. 5, 4. Shieldshot kommer. 2, 1. Beware. 4, 3, 2, 1. Beware. Fabulous combo of pain. Nej, det är rätt lugnt. Okej, tillbaka med bossarna på röd. Nästa kommer. Spel kommer vara... Five, nästa spel kommer vara interrupting. 3, 2, 1. 5, 4, 3, 5, 2, 4, 1, 3, 2, 1. In på bossarna. 5, 4, 3, 2, 1. Sprid ut nu. Kommer pulverize. 3, 2, 1. Beware. Men shit. Satan. 5, 4, 3, 2, 1. Nästa är shield charge. 3 sekunder. 3, 2, 1. Jag spanade på mig.
Beware. Resa det tamprilla. Akta Killshot. Beware. Stack upp här på bossarna. Inte för nära bara. Sprid ut det fort. Folk står för nära varandra där. För att kolla bossarna på röd. Nu kommer shield charge igen. Alla range måste vara här på marken för shield charge. Beware. Dra era andra CDs här och potten igen. Kan jag få Fox? CD. Båda två? Ja. De har 3 minuter CD, de har bara två stycken. 5, 4, 3, 2, 1. Ah shit, fair plus. Pain. Någonting. Healers där. Men jag fuckar upp alltså. Vi har ingen, vi har fan ingen rest. Fortsätt. Nu var. Fortsätt. Sprid ut här för Pulverize. Beware. Inte för nära varandra. Trankar. Helvete. Ta ut dem under ett. Ja, vi kommer inte kunna stack. Kanske. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Shield charge. Beware. Five, five, four, four, three, three, two, one, one, five, beware. Four, three, two, one. Interrupting shot. Vi har en rest. Jag tänker. Vi tappade jättemånga där. Ja, men det var, vi hade för få healers där. Vi fortsätter. Five, four, three, four, two, one. Och Wallwind. Sprid ut. Den är empowered nu. Shit. Okej. Resetta. 5, 4, 3, 2, 1, 4. Stacka. Shield charge. Beware. Empowered. Stacka. Ska jag anka? Ja. Ja, det ser hårt. Kan vi dra dem lite närmare röd? Interrupting shot. 5, 4, 5, 3, 4, 2, 3. Range kan gå tillbaka på orange. Beware. Akta eld. Jag foxar. Nej, vi behöver. Fan. 5, 4, 3. Peppa Tode. 2, 1. Beware. Håller du utsprida. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Shield charge. Shield charge. 5, 4. Stack upp för enfiendling nu. 5, 4, 3, 2, 1.
Måste nuka 16 sekunder. Mm. 4, 3, 2, 1. Tror det lite förgäves, men ja, men jävligt nära. Tyst! Kom igen nu, grabbar. Nu är typ SM bra mycket bättre. Är det 60 PC döda? Ja, men kom igen nu, jävla, kom igen, grabbar. Kör! Tyst! Men, alltså om vi inte förlorar DPS så har vi det här. Så att ja, ja. Om alla bara, ja. Om vi skär ner på alla fuck-ups så kommer vi ha det. Det är no problems. Och så när vi är sådana här, jag vill inte ha massa skitsnack då. Men annars, det var ett väldigt bra försök. Om vi bara slutar dö, helt enkelt. Jag har fattat det här med Worldwide nu. Det är fan bra för Fabulous. Nej, men det är... Nej! Vilka DPS var döda där? 60. Jag tror att det var soap rätt stöd. Jag tror det jävligt mycket. Det hade 60 DPS döda den sista minuten. Ja, ja nej, men det är bara... Det är bara... Det är för att jag dog där. Ja, det var lite synd. Ja, kom igen nu, gubbar. Nu tar vi en oss. Ja, ja. Fan lugnt där. Kan någon dra en feast? Vi kör en ready check. Ja, ja. Bort med pack. Ja, bort med pack. Det är fan alltid någon som drar pack alltså, fast man är mountad. Fan, Ica Stig ska ju sluta. Va? Ska han? Ja. Spännande. Så dödade vi bossen i hans ära. Ja. Beware. Shield charge. 2, 1, 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Speed. Jävligt bra där, kom in. Nästa spel är Interrupting Shout. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 5. En feebling, så in på bossarna. 2, 1. Akta volatility. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 5, 2, 1. Polarize, sprid ut lite grann. Beware. Få upp kanske honom, bra. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Tillbaka. Resetta. 4, 3, 2, 1. På andra akkelen. Beware. Shield charge. Beware. Empower, sir. Okej, jag får deppa. Okej.
Varför missar jag pacify på mig? För jag missar han jag siktar på. Ta whirlwind. Det är vanlig whirlwind. Intrapping. Oh, shit. Ja. Jag tror att någon gick in i mig där. Ja, skitsamma. Give speed. Fabulous. 5, 4, 5, 3, 4, 2, 3, 1, 2, 5, 1, 4, 5, 3, 4. Polarize måste vi stacka in där. Där är våra stacken. Inte för nära bara. Ja, oh, shit. Kommer på andra polarize. Åh, oh, shit. Nu, ja. Oh. Det dog två stycken. 5, 4, 3, 2, 1. Vi resetar, resetar, resetar. Dör. Ja, vi dör. Vi dör. Vad, där förlorade vi fem pers samtidigt. Var det pulverize? Tre stycken dog av pulverize. Ja, var det bomber? Okej. Okay. Ja. Bomber in i traden. Val 2, tror jag. Tre. Men det var jävligt bra try fram tills dess, tycker jag. Ja, det blir bara bättre och bättre. Ja, absolut. Trans, spring så fort. Kolla om ni blir träffade av shield charge, för då kommer jag boppa bort bliden. Okej. Okay. Fuck, jag kan inte laga här, whatever. Det var därför du fick pacify. Ja, jag såg det, jag såg det. Laga utanför också, så att... Jag kan mounta borta vid trappen. Någon annan gjorde. Det här blir sista attemptet tyvärr. Jag måste upp och jobba imorgon. Vad säger klockan du? Klockan 11. Ja, fy fan. Var klockan så mycket? Klockan är 11. Halv. Ska vi kunna pusha till halv? Om det går riktigt bra så kan vi nog pusha lite. Okej. Okay. Vi säger halv. Givet. Givet. Okej, då kör vi in pull timer här. Hero? 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Five, four, three, two, one. Five, beware. Four, three, two, one. Beware. Shit. Fabulous pain, tack. Om ni når mig, bra. Nästa spel är interrupting. Five, four, three, two, one. Kommer den.
Stack upp på bossen. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Håller du utspridda? Akta dig, Staria. Beware. 5, 4, 3, 2, 1. Kom ihåg att desto längre bort från den där stora man går, desto mindre damage. Mm, men... 3, 2, 1. Rop dem om du kan. Shield charge. OP charge. Beware. Interrupting shout till nästa. 5, 4, 3, 2, 1. En feebling roar, vi måste in där, range. Det är pulveris och en feebling roar. Hur vart den där? Jag tror vart. Ja, nu är det okej. Ut, ut, ut. Okej, tillbaka på röd tanks. 5, 4, 3, 2, 1. Charge. Beware. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. 5, 4, 3, 2, 1. Go for Alvin. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Nästa pulverize, så håller du utspridda nu. Håll dörrar nu. Nej, shit, håll fan. Beware. Håller du utspridda nu. Jag kommer roara nu. 5, 4, 3, 2, 1. Åh, shit. Ja, hur vart... Nej, det är lugnt. Den är okej, den är okej. Shield, OP-charge. Beware. Åh, jävlar. Dra den till röd igen och så står range på orange. Nästa eld. 5, 4, 3, 2, 1. Sluta kasta. Beware. Okej, resetta på marks. Hellstones. Kan vi få... Kan vi resetta på survivals? 5, 4, 3, 2, 1. Stack upp! Och short. Akta när den springer. Soap bubbles blir chargead. Ja. Få upp han. Ja, han dog inte. 5, 4, 3, 2, 1. Nästa interrupting four, shout. 3, 2, 1. Akta, volatility. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Nästa pulverize, håller du utspridda. Four, three, two, akta eld.
Beware. Upp med Jolle. Vi har två bättre resurser. Shit. Vänta. Nej, sönder den nere. Beware. Heal, resa mig eller soap bubbles. Eller båda. Nej, vi fan, vi har healers ner också. Beware. Kör, kör. Kom igen, använd battery SSK nu. Kom igen nu. På någon. Resa två stycken. Upp för fan, folk. Five, två dips bara. Upp, four, upp. Three, five, two, en healer four, blev resa. Vill du ha för tanken på det? 5, 4, 4, 3, 2, 2, 1, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Det är bäst, för fan. Well done. Good job. Nej, inte... Åh! Dödar dem då! Kom igen då! Ja, fy fan! Åh! Jävligt bra jobbat där, grabbar. Så jävla clean. Jävligt bra jobbat. Ja, oh, du tänkte gå att handprilla, fy fan. Nej, det var faktiskt jättebra jobbat där. Ja, oh, är det någon som kan mass-resa eller? Shit, jag höll på att skita ner mig där hörni. Alltså jag och Soppa bara... Du är inte nära, du var inte. Jag och Soppa bara stod där alltså, och så bara, har vi TPS nu alltså? Ja. Oh. Jag fick guld i min bonusröll bara så att vi... Just det, fan. Nu har vi det här problemet. Ja, ni får rolla sen så. Eller vänta, om ni bara hoppar upp där, Linus och Marcus bara så. User left your channel. User joined your. Hur gör vi nu då? För nu har vi en random. Han måste få chans på loot precis som på Kargas. Ska vi rolla ut den eller hur ska vi göra? Vad tycker ni två? Jag tycker vi kör som vanligt på allting förutom det som han nidar liksom. Okej. Okay. Vilken är det han vill ha liksom? Vad finns det som han behöver? Plate? Det finns ingenting han behöver. Eller hur? Nej, han behöver ingenting för intrinket behöver han inte. Och hur ska vi göra med Misu? Alltså fan, för ska han rolla tanker eller inte? Vad tycker ni? Jag vet inte fan alltså. Inte jag heller. För alltså, det jag känner att, han är ju inte en dålig tank, men han har inte signat för så mycket raids. Vi måste ta beslut här känner jag. Misu? Ja, nej, inte han utan den nya. Ja, Fabulous Me. Han är ju inte en dålig tank, men han... Men han joinade väl rätt nyligen, eller? Ja, precis. Jag menar, vi har ju sagt att han ska joina som tank och att Misu ska gå DPS. Och Misu, han är bra DPS. Han gjorde ju DPS när han skulle. Så jag säger att han borde rolla DPS. Mm. Okej. Okay. Vi går tillbaka och så tar vi en bara och så tar vi looten med allihopa. Fabulous Me har inte ens signat imorgon. Vi kan ta det sen också. Men vi går tillbaka och så tar vi looten gemensamt för det vill jag okay. Göra. Okej. Okay. Channel switch. Okej. Okay. Ja. Då tar vi looten här då. Får se här. Vi börjar med chesten. Det är Misu, Palabra och Mayday. Ni är alla samma. Fab då. LOL. Behöver du den också? Vad är du för chest? Givet, brorsan. Vad är du för chest? Jag är en jättekass. Men det vore bättre om du länkar den. Och så skriver din eye level. Nej, jag tror inte heller det. Och så, vad är du för eye level? Ja, 632. Alltså jag tänker så här att Misu, han har varit med oss rätt. Han har varit med oss nu, så jag tänker ge det till honom. Ja. Så att jag ger den till Misu. Fan behöver den mest. Så går vi vidare till trinketen. Vilka behöver den då? Åh, oh, fan socket. Vem behöver trinketen mest då? Den andra medicin behöver den mer än mig. Eftersom han har normal trinket. Ja. Det är fan sant. Jag tycker vi ger den till Powerfreak. Jag vill ge den till Powerfreak. Är det någon som... Ta emot. Jag ger den till honom. Då är vi på chest. Droppade det två chests? Mm. Ja, normal. Okej. Vem sa det? Ja, vilka var det som... Fab.
Jag ska bara kolla vad ni två hade. Meg är 655. Fabulous Me 645. Mm. Vad tycker du Marcus och Linus? Vad